subscribe to Verse, get your merch, link in bio, swipe up. Smashbill.com. Ah, det är jag. Nej, inte bara baby, det är klo. Okej, jag kanske inte är lika bra som Carl Deman på att imitera Johan Falk, men jag vill ändå välkomna er till en ny nyhetsvideo. Vi rullar rakt in i dagens första nyhet. Och medan vi ändå pratar om JLC så hade de ett och annat att säga om just Clue News. Rulla klippet. Clue News. Clue News. Clue News. Har folk skrivit det? Ja. Ja, men Clue News. Jag tycker också det är lite underhållande alltså. Jag tycker att hans grej är, det är lite genomtänkt ändå. Exakt. Det är liksom som en nyhetsportal på. Sen så är det jävligt lökiga rubriker och vissa nyheter är så här, bara vad fan är det här liksom. Men jag tycker det, men han gör nyheter inom YouTube-världen. Ja. Och där är det väl lite så här. Det blir ju så som det blir liksom. Verkligen. Det är ju, alltså om det har hänt mycket på YouTube och sådär, så är det ju smidigt att gå in och kolla på honom, för han får ju med grejer. Han uppdaterar allt och alla är ju intresserade av det också. Han tar ju med allt möjligt, så jag tycker också det är bra. Det och han är väl den enda som gör det, va? Ja. I Sverige. Han ger ju alla som kollar på YouTube en chans att hänga med i gamet. Ja. Så att jag uppskattar för andra grejer. Ja, också. Han får en femma. Femma eller sexa av mig. Ja, han får en sexa av mig. Först och främst, tack så hemskt mycket för de fina orden. Jag uppskattar det otroligt mycket och jag får väl return the favor och berätta vad jag tycker om JLC så att det blir lite rättvist här, eller vad tycker ni grabbar? Jag diggar JLC, dock så kan det väl också ibland springa iväg i deras videoklipp. Det kanske inte alltid är så underhållande och kolla på när 1000 personer ska försöka pricka ribban och sådär. Men de har väldigt bra vlogs annars och har gjort en del bra sketcher. De gör bra musik. Men är det någonting jag verkligen gillar med JLC så är det deras podcast. Den är genuin, den är bra, den är ärlig och man får se alltid ett gott skratt. Så hörni grabbar, om ni ser på den här nyhetsvideon vill jag bara passa på att försöka bjuda in mig själv i er podcast. Behöver ni en gäst någon gång? Behöver ni snacka lite grann om YouTube? Så sitter Klo inne på det senaste skvallret. Call me. Vi går vidare och pratar om någonting som påverkar min YouTube-kanal och min existens på YouTube, och inte bara min, väldigt många andra YouTubers. Det är så här att YouTube har kommit in med något nytt nu där de pressar in gula videos på alla kreatörer, och gula videos betyder alltså att man inte får ha annonser på videoklippet. Man kan alltså inte tjäna pengar på klippet. Det kan ju smyga in någon liten annons att man kan få 60 kronor till ett mjölkpaket och lite bröd. Men det räcker inte att leva på. Och som ni kan se här på bilden så ser ni att mina två senaste videos har blivit nekade efter manuell granskning. Och helt ärligt, jag har kontaktat YouTube och jag vet inte vad det är jag gör för fel. Och YouTube själva vet inte heller vad jag gör för fel. I de här videorna så svär jag inte, jag säger inget olämpligt, titlarna är väl okej och sådär. Mina videos kommer väl fortsätta och bli gula, och gör de det så innebär det att jag måste sluta med YouTube, eftersom att jag måste ta ett normalt jobb, liksom ett 7-4 jobb, och det har jag inga problem med att göra, men jag kommer inte orka göra YouTube samtidigt som jag jobbar med ett annat jobb, för YouTube är mitt heltidsjobb. Det är väldigt många som har kommenterat i mitt kommentarsfält att det är bara en hobby och tyst på dig typ. Det här är mitt jobb, jag lever på YouTube och det är ett jobb, det är ingen hobby. Jag har ett eget företag, jag fakturerar, jag pratar med revisor, skickar kvitton, jag spelar in videos varje dag. Det tar ganska lång tid att leta efter nyheter, spela in och redigera. Jag pratar med olika kunder som vill samarbeta på kanalen. Alltså det är ett heltidsjobb att göra YouTube på den här nivån som jag gör. Men jag har pratat runt lite på plattformen, det är väldigt många andra kreatörer som får det, bland annat Anis Don Demina, Joakim Lundell, Verse bland annat, kom ut på en video också förresten och berättade att han inte kan säga precis vad han vill längre. Rulla klippet. Nu är jag här för att liksom rida på vågen, håva in lite pengar om den här videon inte blir demonetariskt som det alltid blir när jag gör ett videoklipp. Dagens avsnitt innehåller lite vuxen material, om ni vet vad jag menar. Ni vet, det vuxna personer brukar göra under täcket när man har lite tråkigt. Jag kan inte ens säga ordet längre. Jag kan inte säga ordet på YouTube längre, för att då blir mina videos gulmarkerade. Alltså förstår ni hur långt det har gått? Jag kan inte ens säga det här ordet. Jag kan inte ens säga det här längre på min YouTube-kanal, för då får jag inga annonser. Men det är betydligt många mer där ute på våran plattform som har börjat bli nekade att helt enkelt tjäna pengar på sin kanal. Jag kommer att fortsätta ett tag till framöver för att se ifall kanalen rullar på igen, men om det inte gör det så måste jag tyvärr lägga ner den här kanalen, för det kommer inte vara lönsamt för mig och jag kommer inte ha den tiden om jag tar ett annat jobb helt enkelt. Så att jag vill bara meddela det till er som faktiskt följer mig och diggar det jag gör, att
Det kan vara slutet för Clue News. Vi går vidare och pratar om Jocke och Jonna. För den 29 april 2019 kom de ut med en YouTube-video som hette Trekant med en kändis. Och i den här videon så berättar de att de har haft just trekant med en kändis. Rulla klippet. Ja. Vet du vem det är? Riley! Nu stänger vi av videon. Det är väldigt många som har spekulerat om vem den här personen kan vara. Jag vet att Jocke bland annat skämtade lite grann på sin Instagram story att det var Jasmin Gustafsson, alltså Jasse från Paradise Hotel och Ex on the Beach. Men jag har hela tiden vetat om vem den här personen är, men har inte velat säga någonting för att det inte är min business. Men nu har Jocke kommit ut och erkänt vem det är, och jag vet att det är den här personen. Så att han sitter faktiskt inte och jiddrar den här gången. Han var nyligen med på Martin Björks Instagram, och där fick han den här förfrågan om vem den här personen är. Och nu erkänner han för första gången att det är Vlad Racer. Rulla klippet. Jag har haft trekant med en extremt nära vän, en manlig då. Ja, det är många som har undrat vem det var. Ja, jag kan säga för första gången med. Ja. Förlåt Jonna, förlåt Vlad, men det är du Vlad. Det var på Halloween 2017 tror jag det var. Ja. Ingenting jag mår dåligt för idag. Det är ingenting Jonna mår dåligt för. Jag vet inte om Vlad mår dåligt. Jag tror inte det. Jag vill att ni kommenterar här nere för om ni faktiskt trodde att det var Vlad Racer hela tiden. Eller om ni trodde att det var någon annan. Men det har varit jättekul att veta om det var någon som faktiskt så här tänkte så här. Ja, men det kan vara Vlad. Och medan vi ändå pratar om Joakim Lundell så kan vi också meddela att Joakim Lundells mobilnummer läckte för ett par dagar sedan. Och ja, han fick ta emot en hel del jobbiga samtal på kvällen, men det verkar vara löst just nu och han har bytt mobilnummer helt enkelt. Vi går vidare och pratar lite grann om Logan Paul, för Logan Paul befinner sig just nu i Stockholm, och jag kunde i min förra nyhetsvideo rapportera om att Vivala Julian tillsammans med en okänd kompis hade fått träffa Logan Paul på flygplatsen. Men nu har Julian träffat Logan Paul ännu en gång, men den här gången så träffade han Logan Paul med Verse, och det såg ut ungefär så här. Jag har fått väldigt mycket mail av er följare där ni vill att jag ska göra research på vart Logan Paul befinner sig, så att ni kan få gå dit och knäppa en bild. Jag har gjort min research, mina damer och herrar. Han befinner sig på Grand Hotel i Stockholm, och han kommer att sova där ungefär en och en halv vecka till. Och vad jag hört så är Logan Paul en down to earth människa och jättetrevlig. Han kommer ut titt som tätt och tar bilder med följare där. Så att om ni går dit så är sannoliken väldigt stor att ni kommer att få en bild med just Logan Paul. Men Logan Paul är inte bara här nere för att springa runt och göra roliga videos med Verse och Vivala Julian. Och han är inte bara här för att göra musik heller. Han är här för att dansa tango. Ja, han skrev ganska nyligen till Felicia Aveklev, och han skrev så här: I'm in Sweden, let's dance. Och det här var någonting som Felicia Aveklev la upp på story, och hon skrev så här: men vänta, va? Jag tror vi alla vet vilken dans det är Logan Paul vill dansa med Felicia. Jag kan inte säga det eftersom att jag kommer få en gulmarkerad video, men den dansen. Men vi går tillbaka och pratar lite grann om Vivala Julian och Verse. För innan de träffade Logan Paul så pratade vi lite grann på en Facebookgrupp. Ja, vi har en Facebookgrupp. Det är jag, Verse, Vivala Julian och Anis. Det är några av mina närmsta vänner på YouTube, och vi har fett roligt tillsammans. Anyway, det hör inte hit. Jag sa i alla fall till Verse, om du träffar Logan Paul så måste du be han säga Clue News baby. Och för er som inte vet var det här kommer ifrån, så gjorde jag ett klipp för länge sedan när jag trodde att jag var Logan Paul. Det jag säger Logan Paul baby. Vi kan ta och kolla på det klippet. Logan Paul baby, det är Logan Paul. I alla fall, efter Verse hade sett det här klippet så började han med ett intern skämt och säga liksom: det är Clue News baby. Så, och efter det sa hela den här grejen med babyfoot. Så det, ni vet ni varför jag säger det är Clue News baby i mina videos, och varför en del följare kommenterar alltid det är Clue News baby. Så om du har prenumererat på den här kanalen sedan den tiden, kommentera här nedanför hashtag Clue News baby. I alla fall, han fick i alla fall Logan Paul att säga det här. Rulla klippet. Okej, nu. Clue News baby. Clue News baby. Thank you man. Det här bevisar bara vilken fin vän Verse är. Han kunde ha tagit sin bild och lunkat därifrån, men
han tog sin tid och faktiskt tog upp kameran och bad Logan Paul säga det här. Och det betyder mycket för mig. Inte bara att jag har fått ett klipp från Logan Paul där han säger det är Clooney's baby. Men att en annan person faktiskt... kan göra en sån grej för en annan person trots att liksom jag och Verse har haft våran beef och jada jada jada, så jag vet inte, jag tyckte det var fett fint och jag uppskattar det otroligt mycket, Verse. Tack så hemskt mycket. Hörni, roligare än så här blir det inte. Det var ganska torrt på nyheter idag. Men vill ni inte missa vad det är som händer på vårt svenska YouTube-community, glöm inte av att prenumerera på YouTube-kanalen och lämna gärna en like ifall ni uppskattade videon. Och stick nu till Grand Hotel och försök att ta en bild med Logan Paul. Det blir ett roligt minne. Så hörs vi i nästa nyhetsvideo. Peace.